Så. Jag kollar på den hela tiden. Man måste. Här ska man inte slappna av och tänka på annat. Den här var pigg då. Ja, de är riktigt fina alltså. Torkungen. Det är klart håver inte här. Löser vi. Kom här. Där. Jag missade den innan. Men den kom igen. Fint. Lom.
Skrämmer alla fiskarna. Vänder om. Riktigt fin. Oj, bebis. Hugg. Nej, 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 nej. Oj, oj, oj. Thank you.
fin. Kom. Så. Oho. Det är bra storlek på denna. Kolla. Åh, denna var fin. 5-6. Om några år. Oj, oj, oj. Nej. Oj, oj, oj. Oj, oj. Den var bra, den.
Oj, oj. Det var stor den.